Idag så ska vi prata om våran jolle och hur vi använder den, vad vi använder den till, varför vi har valt att köpa just den här modellen och massa erfarenheter som vi har lärt oss längs med vägen. Och vi har tagit hjälp av Oskar här också, så att hoppas ni vill följa med i det här avsnittet så får ni reda på allt om våran jolle. Häng med så ska jag visa er vad jag brukar göra när jag hjälper till att hissa ner jollen. Det är en fördel om man är 2 stycken personer när man ska hissa ner jollen. Först är det lite tampar att ta rätt på. Vi har ju bundit fast jollen så att den inte ska hänga och slänga allt för mycket i sidled när den hänger här uppe. Så det är lite pyssel. Det är inte riktigt som att bara gå ut och starta bilen på morgonen när man ska iväg. Men vi måste ändå säga att det här är väldigt, väldigt smidigt att ha jollen upphissad så här. Och det finns många fördelar med det som vi ska återkomma till senare. Redo? Oskar? Ja, nu har Oskar varit så duktig och förberett jollen här. Vad är det du har gjort? Jag har tagit bort hänglinorna på båda sidorna som gör så att man kan hissa upp jollen. Jag har stoppat i pluggen så att det inte kommer in massa vatten. Jag har öppnat bensindunken och pumpat in bensin i motorn, satt i dödmansgreppet. Dödmansgreppet är som en bilnyckel på en bil. Fast nu är det på en jolle. Ja, det är jättebra. Då har du liksom förberett allting i stort sett. Det bara är att dra igång den och ta bort förtöjningen och åka iväg. Våran jolle är en Highfield 340. Den är ultralätt. Och Highfields jollar finns i 2 olika material. Dels i PVC och i Hypalon. Vi har valt Hypalon. PVC kan bli lite klibbigt av solljuset och åldrandet. Hypalon blir inte det. Många som har PVC-jollar de sätter på som ett tygskydd ovanpå jollen för att skydda lite mot det. Den här jollen är ju då lite dyrare för att den är av Hypalon. Vi har även valt en ganska kraftig motor, så vi har en 20 hästars motor. Också en hel del pengar för att köpa den då. Men tillsammans så väger inte det här jättemycket ändå, utan vi klarar ju av att lyfta upp det och ha det förvarat då här uppe på våran dävert. Vi har en hel del utrustning på båten, på jollen. Dels så har vi våra fötter här på en fenderplatta som vi har satt dit. Den är ju lite V-formad i botten, jollen. Och det gör att vi alltså får en liten plattare botten. Det gör också att som nu när det har regnat, det är lite blött här, så kan vi ställa matkassar uppe på fändern och det blir inte blött. Vi har lärt oss den hårda vägen och har väl tröttnat på att allt blir blött i jollen.
Här längst fram har vi en U-fender, så vi brukar en person sitta där fram. Det är väl den som inte kör av oss vuxna. Och häromdagen när jag satt där fram så var jag faktiskt kallad för Queen of the Dinghy. Tyckte det var lite roligt, men jag såg väl ut som en queen som åkte där fram och hade det jäkligt nice. Men vi har alltså valt att lägga ganska mycket pengar på den här jollen för att det är ju som våran bil. Det är vårt transportsätt, det är så här vi tar oss i land, det är så här vi tar oss till stranden, det är så här vi tar oss till byn. Det här är en kylbox faktiskt från Igloo, men vi hittade väldigt bra mått på den. Och det är ganska skönt att sitta här och styra. Vi vill ju få jämn belastning på jollen. Så sitter man på sidan så här annars och styr så blir det inte jämnt. Så den av oss vuxna som kör försöker sitta på den här, ganska skönt faktiskt också. Och som Oskar visade när han förberedde här så har vi fullt av förvaringsutrymme här. Så vi har en bensintank och en extra tank. Skyddar ju också mot solljus så att det inte här utsätts för solljus och mot regn. Jo, här har vi en 10 mm rostfri kätting som vi använder när vi låser fast på bryggor. Faktum är ju att det finns en stöldrisk såklart med såna här jollar. I en vik på andra ön här så en natt så stals 4 jollar samtidigt. Alla hängde på släp med en lina efter båten på nattetid. Och det var bara att kapa av med en kniv så var 4 stycken borta. Otroligt tråkigt att det händer. Vi har inte varit med om någonting som tur är och vi använder som sagt låset för att undvika att det ska bli stöld när vi har jollen i land. Och även när vi hänger upp den här så är det ju svårare att stjäla någonting som inte ligger i vattnet, som är upphängt. Vi kan också låsa fast den i ställningen på båten. Vi har även lås här bak. Här har vi lås för motorn så att inte motorn går att ta loss från jollen. Så det är en enhet nu. Så ska man stjäla det får man stjäla alltihopa. Det är ganska många som har den här typen av kombination med en Highfield jolle och en Honda-motor har vi sett. Och jag minns bara tiden när jag pluggade i Linköping så hade alla en cykel från Biltema och det var otroligt lätt att stjäla en sån och ingen visste vem cykel man hade snott. Så att av den anledningen så har vi försökt markera ut våran motor så att den är lite unik och kanske inte lika stöldbegärlig på så sätt. Det här är en båtshake. Den använder vi bland annat när vi ska förtöja. Så att vi har gott om tid att gå ombord och knyta fast. Annars så måste man ju hoppa ombord med snöret på det första man gör. Men vi kan göra det i ett lite lugnare tempo eftersom att vi har en båtshake. Det här är ju vårt primära transportredskap när vi ligger på svaj så här. Och det gör vi i princip hela tiden. Antalet gånger vi går in till marinor kan man räkna på ena handens fingrar i princip. Så det ställer ju rätt så stora krav på en sån här jolle. Att den ska vara stadig och säker och den måste vara tillräckligt stor för att det ska få plats 5 personer i den. Med packning ofta också ganska mycket. Och eftersom att vi inte gillar att bli blöta, och blöt blir man oavsett, men för att bli så lite blöt som möjligt så vill man komma upp i planing så att båten lägger sig uppe på vågorna och så att säga flyger fram lite mera. Då blir man mycket, mycket mindre blöt och det är väl det som gjort att vi har valt en så pass stark motor. I början hade vi ju en 2,3 hästars luftkyld Honda-motor som också är väldigt populär i sådana här sammanhang om man inte känner att man behöver plana. Den går ju ändå sedan lätt att lyfta av och på då. Men en sån här 20 hästars motor är ju väldigt, väldigt tung så vi är ju väldigt, väldigt tacksamma att vi har en lösning där vi inte behöver ta av den varje gång vi ska använda jollen. Och i de här krokarna så lyfter alla i princip upp sina jollar på natten för att skydda mot stöldrisken framför allt. Och även att man har koll på den så den inte försvinner. Om man har råkat knyta en förtöjningstamp dåligt så kan den annars sticka iväg då. Och det har hänt. Vi har vid flera tillfällen sett folks jollar försvinna bort och försökt påkalla uppmärksamhet eller simma efter eller ja. Så det är vanligare än man tror att jollar försvinner bara för att de är för dåligt förtöjda helt enkelt. Så den här jollen den är 3 meter och 40 centimeter lång och den är ratad då för 5 vuxna och 1 barn. Så det är
får man väl säga att den klarar av vår familj med god marginal då. Och som ni ser så gungar det rätt mycket och man får lov att tänka en hel massa på skav faktiskt. Och risken att ta sönder de här ganska känsliga gummituberna. Dels har vi ryckdämpare av gummi då på de här 2 förtöjningslinorna som vi använder, förtamp och aktertamp. Sen så är vi väldigt, väldigt noggranna när vi hissar upp jollen så att inte jollens gummipontoner går emot där uppe mot däverten. För då så kan man se här att det blir ett fort skav och slit och vi kommer till det lite senare med lagningar. Poängen med den här jollen var att den skulle vara väldigt lätt så att vi kan hissa upp den och ner den. Det är ganska högt upp också dessutom. Så det är över 2 meter upp i luften som man ska hissa den varje gång då. Så lätt som möjligt, därav UL då, Ultra Light. Och jollen här väger väl ungefär 60 kilo tror jag. Och motorn väger 50 kilo så den är ganska baktung. Därför har vi 4-slaget lyftsystem på motordelen och 2-slaget här i stäven då. Man kan ju tänka att en jolle är en jolle, men faktum är att det går ganska mycket eftertanke till att få en sån här maskin att fungera så bra som möjligt. Det ska läggas till i hamnar. Vi ska ta oss till stränder och kunna bada. Både ta oss in till stranden och ta oss ut från stranden igen. Och grejen med de här trakterna är att det är ganska stora vågor. Man kanske inte alltid ser dem, men dyningen kommer in och gör så att på en sandstrand där det bryter så blir det blir rätt ordentligt. Och man får oftast tänka sig för ganska noggrant med var man går in med jollen någonstans och hur man gör det då. Så att vissa som har lättare jollar, de bär upp dem på stranden eller om man är många vuxna. Vi är bara 2 vuxna ombord. Och 3 barn då, som kanske inte orkar lyfta här fram. Så då har vi valt en lösning där vi använder ett 2 kilos Bruce-ankare istället då. För att kunna ankra då på en sandstrand eller också kunna ankra för att hålla ut båten när vi är vid jolledockorna som finns lite här och där. Så att man inte glider in under en brygga eller att inte jollen bankar emot då något vast på bryggan medan vi är borta då. Man ser mycket spår efter jollar där man har glömt bort det här och då har man helt enkelt en urblåst ponton då när man kommer tillbaks. Det kan ju vara ganska tråkigt. Också inte helt lätt att laga alla gånger. Ankaret då förvarar vi bland andra saker i den här toftväskan som vi har här. Den fick vi med jollen. Och faktum är att vi precis har köpt en ny för den här väskan den har blivit UV-skadad då eftersom att tyger och annat material som är ute i solen dagarna ända de mäts liksom upp av solens strålar då. Så att poängen då med att köpa en exempelvis som en Highfield, det finns också andra kända märken, är ju att det ofta går att få tag på sådana reservdelar. Och i den här väskan då så har vi en massa bra saker som vi har öskar, vi har en luftpump ifall att det faktiskt blir något problem med pyspunk eller någonting så man kan komma hem igen. Och sen har vi ett 2 kilos Bruce-ankare då. Men eftersom att vi brukar ha den här på sandstranden så har vi satt en liten orange varningsmarkör här i änden så man inte sparkar av misstag då på det ankaret när det ligger halvt nedbäddat i sanden då. Väldigt bra att ha och det här brukar räcka för oss då. 2 kilo är ett ganska stort ankare med tanke på vikten här. Man vill ha lite kätting en bit så att draget kommer i rätt riktning så att det gräver ner sig. Och 2 kilo går också att kasta ut en bit. Så när vi har förtöjt vid en dingidocka så brukar vi helt sonika bara ta ut några meter med rep och sen så kastar vi den rakt ut och drar oss ut dem. Och för att se till att jollen håller sig på platsen när man faktiskt går i land så har vi en ankarvikt också på något kilo sådär. En kätting och en karbinhake på ett rep som sitter fast i båten här. Och det man helt enkelt gör då det är att haka fast karbinhaken på ankarlinan och låta den följa med ner en bit. Då väger den ner ankarlinan så att ankarlinan byter riktning så. Och det gör alltså så att du kan dra in jollen till bryggan när du vill kliva av och på. Men när du inte är ombord så kommer jollen att vilja åka ut då, en meter ungefär.
Vilket är väldigt, väldigt bra. Och peppar peppar, men än så länge så har det här systemet räddat oss från att äta hål på jollen då. Och att vi får ha våran jolle intakt. Det är inget kul att hålla på med sådana lagningar. Så den här är faktiskt väldigt, väldigt bra att ha. Den gör ju också så att ankaret fäster lite bättre och att man då är tryggare med att man sitter fast. Vi använder också ankaret när vi snorklar i rev och sånt. Och då är det också guld att man sitter bra, för där kan det bli ganska stora vågor som rycker mycket i ankarlinan då. Och för att minska risken för ryck och att rycken där har sönder båten, och det kan vara ganska mycket, speciellt när vi som vid ett tillfälle hade en ännu större ribbåt som inte hade ett ankare som var knutna bakom oss, då var det rätt tungt. Då är det bra att ha en sån här gummikåda och kunna äta upp de här värsta ryckrörelserna med dem. Så det är många små detaljer som avgör om det går bra eller om det går dåligt. Apropå rev då och stränder, så är det faktiskt så att vi också har en badstege här på en 25 mm nylonband som man då helt enkelt lägger över kanten, och så att kommer den här ner en halv meter ner i vattnet ungefär, kan man kliva av och på, men framförallt komma upp i jollen på ett enkelt sätt då. Även för barnen så går det bra då att även om man inte bottnar så kan man alltså alltid komma upp i jollen då med den här. Så den orsaken då till att det är ett band istället för en lina är att det blir platta kontaktytor här som inte skaver, för det blir ganska ordentligt med kraft då på pontonen här. Så funkar det. Det finns många fördelar med att hissa upp jollen så fort man kan. Det uppenbara är ju att vi kan lämna Ankarviken när som helst, mitt i natten eller hur som helst. Så vi behöver inte bry oss egentligen om var jollen är någonstans, för den är alltid med, den hänger alltid där uppe. Allt är ordnat och klart, bara att sticka. Det är samma sak i marinor, så har vi, här kan vi se att vi har skavt en lina. Så här kan det snabbt bli om man ligger i en marina och har jollen fram på stäven när det guppar lite grann. Då kommer skavet på en gång och nöter hål på allt möjligt. Sen är det förstås så att vi gillar att bada, hela familjen. Och det visar sig då att när den här båten ligger på ankar så ligger den inte helt still och pekar rakt fram hela tiden. Emma, här båten, är lite fallgirig på ryggen som vi kan kalla det. Så den pendlar fram och tillbaka här på ankaret då. Och det som händer då är att om man försöker bada medan jollen är i vattnet så kommer jollen att komma farande och köra över dem som är i vattnet. Så när vi har hissat upp jollen i däverten här så är man av med det problemet också. Det är ju inte bara vi som hissar upp jollen i en sån här dävert såklart. Kanske skillnaden mellan våran dävert och andra dävertar här är att våran dävert hissar upp jollen ganska högt upp. Faktum var att designkriteriet när jag designade vårat sittbrunnstak här med tillhörande dävertar var att åtminstone Malin skulle kunna gå raklång av på flytbryggor då i marinor på landgången utan att slå i huvudet. Så om vi pratar om taket här ovanför sittbrunnen då, som möjliggör att vi kan hissa upp jollen så som vi gör, så är den här lösningen som vi har ombord på Emma lite unik kan vi säga. De flesta båtar här i viken, man kan säga nästan alla, har en targabåge längst bak, det vill säga en mycket, mycket mindre form av sittbrunnstak än vad vi har. Och sen har man en bimini för att som man då kan fälla ut och in, som är solskydd då. Ja, det är en ganska fladdrande sak som man inte gärna vill fästa några solpaneler i och sådär. Så då slutar det med att de som har en targabåge, de har solpanelerna längst bak där, och då blir det lite begränsat med utrymme. Så när jag satt hemma i Sverige innan vi åkte så kände jag att med min bakgrund så måste vi göra någonting åt det här. Erfarenheterna från en normal targabåge är att den är bra att ha, jättefint för solpaneler. Men för att hissa upp jollen i en dävert som sitter fast i targabågen så brukar den oftast vara alldeles för mjuk och svag, vek alltså, för att det ska bli bra. Så att en del har dem upphissade och då brukar man ha en väldigt lätt jolle som är upphissad utan motor. Och det här var ju en big no-no för oss, för vi kände att nej, men hålla på att lyfta av en motor och på en motor som väger alltså 50 kilo.
Det vill vi inte hålla på med. Så kombinerat med några andra designkriterier då, som att man ska kunna kliva av och på när man är i en marina från akterspegeln utan att slå i huvudet allt för mycket. Och kunna bada obehindrat. Så var vi tvungna att få upp jollen väldigt högt upp i luften. Som den är nu så hänger den nästan 2,5 meter över havet då. För att kunna klara av en dynamisk last, alltså att jollen som är ganska tung, som hänger högt upp i luften, och att klara av det då, den lasten i den här strukturen på havet när båten far som en vante bland vågorna och så måste man verkligen tänka efter och veta vad man håller på med. Så jag tog mig an uppgiften. Och den följande konstruktionen här är alltså en fackverkslösning. De här snedsträvorna är kanske inte jättefina, men de är fruktansvärt viktiga för den styvheten hos den här konstruktionen. Det jag kunde se när jag gjorde en modell i programvaran som vi brukar använda är att det här var inte riktigt lika lätt att få hem som man hade kanske trott från början. Orsaken till det är att man ville ha en lätt struktur här ovanför huvudet. För det är massa som hamnar högt upp ovanför båten. Har en tyngdpunkt och vi har också jollens massa då att tänka på. Och den kan man inte göra sig förskräckligt mycket åt. Så den slutgiltiga konstruktionen här väger drygt 100 kilo. Och det är ganska tjocka rör. De är 48 mm rör, de här huvudbågarna så att säga. Och sen har du lite minskande då rördimensioner som går kors och tvärs här. Så det främsta i den här konstruktionen är ju då så att säga att vi får väldigt långt mellan akterstöttorna här och de främre stöttorna som är här. Det betyder att vi får ner reaktionskrafterna från momentet som bildas av jollens last då, till väldigt mycket mindre. Kanske en fjärdedel ungefär än vad man då får i en vanlig targabåge där längden mellan bakstötta och framstötta är ungefär 1,5 meter. Så det här är ganska enkla saker, men de har väldigt stor effekt då på hur båten mår av allt det här. Utöver att det är långt då mellan akterstöttorna och framstöttorna så har vi också då den här snedstöttan, den här strävan, som gör så att vårt sittbrunnstak blir väldigt styvt framåt bakåt. Så finns det en mod till som är väldigt viktig för att klara av den här tunga lasten som vi har med jollen då, som hänger där uppe. När man seglar ute på havet så kommer jollen att vilja gunga fram och tillbaka så här i takt med att båten rullar och lutar. Och det betyder att akterportalen här måste vara så styv som det bara går. Det är därför som vi har valt den här lösningen med att ha dubbla rör som blir alltså, vi bygger en balk helt enkelt för att få upp den styvheten så mycket som det går och ändå hålla ner vikten då. Så då är det svetsat här med stålplattor emellan. Och det är väldigt viktigt att de inte är för långt ifrån varandra och att de här är liksom utspridda då på ett korrekt sätt. Och faktum är att vi har en anekdot från vår förra båt där vi köpte en Davert off the shelf i Sverige, och när jag använde den så såg jag att den flexade, den gungade och böjde ihop sig på ett väldigt obehagligt sätt. Så det jag gjorde var att jag också i det fallet modellerade in den i en programvara för hållfasthetsberäkningar och såg då att nej, men det här blir katastrof. Den här Daverten håller inte ens för vad den lovar. Så med en liten välplacerad rörbit som svetsades fast i liksom vinkeln i armbågen på den här, så ökade vi kapaciteten 4 gånger mot vad den ursprungliga designspecen var då. Så det gjorde att vi kunde hänga upp våra nästan lika tunga jolle då i våran 36-fotare som vi har här nu på våran betydligt större båt. Så det visar att små detaljer i konstruktion kan ha väldigt stor betydelse för slutresultatet då. Djävulen sitter som bekant i detaljerna. Det är faktiskt så att våran lite unika lösning drar till sig uppmärksamhet. Då och då så händer det faktiskt att andra båtägare kommer fram till oss och vill kika och ta kort på våran lösning då. De tycker den verkar smidig. Och det är kul, för vi har ju spenderat ganska mycket tid och energi på att få den här till att bli perfekt för våra behov.
Om du också är intresserad av en sån här hård taklösning över din sittbrunn eller någonting annat som har med hållfasthetsberäkningar och expertis att göra, så hör av dig till oss på malin@sowhynot.se, så kanske vi kan hjälpa dig med dina projekt också. Men innan jag säger hej då här nu och tackar för att ni har lyssnat, så ska jag prova då och visa er att det faktiskt går att bada alldeles utmärkt från den här badplattformen, för att vi har en upphissad jolle. Och det var ett av mina designkriterier. Så hoppas ni har det bra, så hörs vi.